Ja, nu verkar som att det är jag som står. Okej. Okay. Jag kör direkt mål på en gång, ja. Det är lugnt, kan jag. Det är en liten plan. Massa bollar som hejar på oss. Det är samma storlek på alla planer, Anton. Nej, men kolla vad liten det är. Det är samma storlek som alla andra. Ja, det där är ett upplägg för er. Om ni inte hade studsat på andra hållet. Där är upplägget! Där är upplägget! Där är upplägget! Nej, shit! Nej! Fan, jag tänkte ta chansen. De fick ju ingen chans här. Ja, det är ju... Du skickade på våra mål. Va? Gjorde jag? Ja, vi gjorde... Nej, blå nu. Åh, oh, shit. Lugnt. Jag är här för att radera alla. De här är inte lika bra. Nej. Det var säkert en veteran där. Okej. Okay. Är någon redo? Har du på den? Okej, okay, var lite studs. Ja. Var du för lite väg? Den får åt rätt håll. Den är uppe. Kör på, kör på! Ja. Kom igen, in i mål! Oh! Oh! Nej! Nej! What the fuck? Ah, fan, jag missade måljäveln! Anton. Kom igen! Åh, oh, är det mål? Nej. Shit. Få ut den ur målet, tack. Ja. Jajamän. Kör inte på mig, tack. Oh, jag fick ut den. Bra. Bra, härligt. Okej, var redo, redo. Jag är redo. Oh. Nej! Oh. Nej, jag missade den. Okej, Anton, Dan. Försök upp. Jag tar den. Mm. Okej. Kan du få in den? Usch! Jag kommer inte tillräckligt högt upp. Kom igen! Mål, mål. Vi ska inte låta det hända. Yes. Nej, jag gjorde så att bara stanna upp. Nej. Uppåt, grabbar. Ja, oh, kom igen, Anton! Kom igen, lägg upp den! Det är sudden death. Kom igen. Nej! Oj! Vad sicken! Jag var för låg för att rädda den. Ja, de får gärna köra ready. Om inte den där personen är typ AFK. Den verkar ganska AFK av sina poäng. Han sprang säkert till morsan och började på vråla i. Jag vann en match! Mom, get the camera! Och så bara, nu kom de hit med kameran. Vet du vad det är från? Det är från typ någon mem. Det är Kiori, det är ju. En youtuber.
Det är väl hur många... Nej, Anton, det är en mem. En mem? Ja, det är en mem. Ja, men jag säger mem för jag säger, pratar på svenska. Är det... Ja, det är våran! Chubacabra. Chubacabra. Chocobo. Lugn, det här uppe och ta det igen. Vem går det? Jag. En... Ah, han körde samma nu. Åh! Josef! Sobe, kom igen! Goddammit. Vad gör du?! Jag försökte få bort den. Vem var det som sker? Alltså? Vem var det som sker? Självmål. Det var inte... Ja, men det vart inte mål, så... Nej, det vart inte mål, men... Vem var det som stod i mål där, då? Det var jag som var distraherad för att någon höll på att göra självmål. Var det du som gjorde självmål? Jag? Nej, jag var på väg ut. Jag vet, men vem var det? Josef såg du ut som. Det är väl mål? Nej. Folk i vägen. Man fler gånger, då blir det bättre spark, eller? Ja, en nu. Fan, Anton! Wow! Men. Där står i mål! Ingen! Upp! Ja, vi kan åka in med sig och sätta i bollen. Men. Nej! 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 Jag står i mål. Åh, oh, kom igen, kom igen! Ja! Ja! Mål! Mål! Vill ni spela in sig? Jag gör det. Spela in? Ja. Första gången jag är mål på 20 år! Nej, nästan! Mm-hmm. Så ja. Uppåt! Nej, på väg uppåt! Så ja. Bra. Jag är öppen. Jag är öppen fortfarande. Okej, jag måste backa tillbaka och gå där, tror jag. Gör det. Okej, här kommer jag. Okej, okay, jag tror inte den var positiv. Nej. Oj! Nej, jag är utanför. Okej, nu är det inte mitt fel om de gör mål. Åh! Mattias! Mattias! Bra! Yes! Du körde på mig, ja. Fy fan, vad bra! Det var bara för det där skottet. Fy fan vad bra du stod ju, du stannade åt igen, gjorde du. Ja, jag tänkte låta Josef få målet. Ja. Jag hade inte gjort någonting åt Sagne. Men jag tror att han har en bra läge, vad är det då? Det ja. Jag tror att det är. Ett mål till så led vi! Kom igen! Jag lika nu. Det är just mål, så ni måste göra ett mål innan bollen kommer. Kolla innan bollen! Du måste sitta på skena bollen! Kolla bollen till dig då! Kommer bollen till dig då? Ja! Det är han som gör målet åt dem! Anton, du älskar ditt lag när han spelar fotboll. Alltid! Han älskar att vara på andra laget. Ja. Åh, kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Ni två ska... Jag såg inte bollen där.
från den vinkeln jag hade. Oh, rädda, rädda! Med en upplägg. Inte riktigt. Ja, det var ett upplägg där, men... Nej! Jag höll på att backa precis när jag såg bollen på väg mot mig. Ja, okej. Okay. Jo. Det tar en stund för att typ vända håll. Men så kommer det där. Åh, oh, shit, jag spottade dig, jag tror det. Du bara... typ. Du måste få in... Eller nej, det är lika. Han står i mål! Jag kommer. Jag tror de gör mål här nu. Det tror jag inte. Nej! Oh. Yes! Oh. Yes! Oh shit! Har Josef gjort tre mål? Nej. Ja, just. Jag har gjort två, så... ja, han har gjort... Har du tänkt att du friska viljor eller någonting? Va? Du är ju så frisk. Mm. Här sitter jag och äter chips med ost i. Mm. Friska viljan. Svenska landslaget. Ett mål och ett skott på mål. Jag gjorde tre skott på mål. Så.